Gode Gud att du är här, käre make. Alla sa att vi hamnar på fattigstugan allesammans. Nu hade det sett ut, tror du? Ja, det hade väl inte sett så bra ut. Nej. Jaha, ja. Pratar du småländska? Det har du inte gjort förut. Jaså? Ja, jag har väl blivit som jag har blivit. Det är väl tack vare dig. Jaha, ja. Jaha, ja. Du har blivit fet medan vi gått här hemma och sultit, säger jag. Jaha. Ja, man försöker väl att få i sig lite mat. Ja, här har du. Var har du varit? Ja, jag har varit på åken hela dagen. Och sen har jag varit och... Åh, jävlar vad det verkar i benen. Åh, vad det verkar. Vad fan ligger han där för hela tiden? Ja, jag undrar jag allihopa. Men du sa ju att du skulle köpa skor och sälja dem i Mariannelund. Ja, jävlar, det glömde jag. Det var det jag skulle göra. Ja. Och när jag var där på torget så tänkte jag, nu är det bäst att jag går hem och frågar vad jag ska göra. Och nu är jag här och hungrig. Ja. Vad ska vi göra med gamle far? Han äter oss i huset och snart är han död. Ja, vad ska vi göra? Ja. Det är väl lika bra att stänga locket på honom och låta han ligga där. Men det är ju far din. Ja, de säger det, ja, men jag vet ett tusan. Inte är vi lika, inte. Va? Vem är det som är där? Ja, du ser. Han känner inte ens igen mig. Nej, du. Men käresta, du, alla våra grannar, de har ju flyttat till Amerika och blivit glada och goa miljonärer. Varför ville du inte att vi skulle flytta dit? Ja, varför ville jag inte det? Det kan man ju ångra idag. Ja. Men fy alltså. Det där andra landet du talar om där dit vi skulle flytta. Tanzania? Ja. Ja. Berätta. Ja, där har jag hört att där ska det vara varmt och gott. Och där behöver man inte frysa. Nej. Men när jag pratade med honom då var han inte intresserad. Men nu passar det visst. Är det inte så? Vad ringer du för? Jösses, jag tror jag ska föda igen. Åh, herregud. Jag gör som du brukar. Åh, herregud. Jag gör som du brukar. Vadå, herregud? Ja. Här. Men det är bara att dra. Det är bara att dra där. Åh, herregud. Ja, kan du inte hjälpa till? Det är bara att dra. Du känner den, den är på väg. Den är på väg. Ja, ja. Dra. Åh, herregud. Åh, lille vän. Ja. Åh, lille vän. Ja. Åh, lille vän. Ja. Oj, oj, oj. Nu blir det Tanzania för dig med. Åh, herregud. Åh, herregud. Åh, herregud. Vad ska vi titta på nu? Har vi nu och vire om lille? Vad ska han heta? Ja, det bestämmer du. Det får väl bli. Det är din uppgift ju. Tanzania. Det får väl bli nå Abdi. Abdi. Jaså, min son. Vem är slinkan? Vad har hon här att göra? Vad har du här att göra? Du vill skilja mig två riksdaler. Varför har du inte rättmätigt betalt för vad du fått? Ja, hörde du. Nu ska du inte komma här när vi håller på och har... Får du träffa Gavidi? Det här är Gavidi. Nej, får jag inte två riksdaler, då tar jag Gavidi. Nej, jag har haft kötsligt odlingen i byslinkan. Då ska jag be och få tala om att det där är en riktig hore. En riktig hore som jag aldrig har sett. Och så kan det vara. Vad säger du? Herregud! Han har redan kommit till det tanzanianska tänkandet. Han vill till Tanzania, det afrikanska. Vad säger han egentligen? Vad säger han? Nu kommer de. Åh, herregud. Åh, herregud, Samalia, det är stor patron. Åh, herregud. Välkommen, patron. Ja, god dag. Jag sa han behagar komma tillbaka nu. Jaha, var borta en liten stund, svar jag. Nej, tänker han betala arrendet för stugan? Det skulle vi göra igår. Det duger icke! Nej, det gör det inte. Ge mig ett gott skäl till att jag inte ska sätta er på barbacke. Barbacke? Det här är det enda vi har. Vi har inte så mycket mer. Och vi ska flytta till Tanzania, jag och Karina. Och farsgubben ska med. Han talar redan afrikanska. Men du får följa med om du vill. Han kommer! Ja, han kommer bli.
Precis, han vill inte att du följer med. Så han, det är dör. Han dör. Det var hans sista ord. Vad sa han? Han sa det. Ja, det är till hövding. Och det ska jag fan med bli. Ja, det är till hövding av Tanzania.